Han förstörde hennes telefon. Men, nej, lyssna. Du bråkar inte. Okay? Jag vill inte bråka, jag vill bara att de ska lägga undan. Du stör. Men herregud, är det ingen annan som tycker att det här är helt jävla... Man kan inte bara titta på två saker samtidigt. Det kan man. Ska du tvinga oss att vara intresserade av filmen? Du sitter ju fan och kollar på TikTok. På... Det är ju skitdålig film. Nej. Men det sätter det. Tänd upp där borta nu då. Nu har man jobbat 5 år med att göra en film här. Och sen så när man visar den så är det liksom, visar man ingen respekt för det. Liksom. Och biografrummet har ju en helt annan roll. Den har ju en helt annan roll än att vi sitter och dopaminskrollar så här. Kan inte du sluta filma mig där också? Hur gammal är du? Då skiter vi i det helt enkelt. Vi stänger av filmen till jobbet. Tack så mycket. Jättebra. Tack så mycket. Okej. Det kändes väl fint. Vi kör en gång till. Jag upplever att jag behöver tidigare hjälp av er där borta. För annars så är det inte riktigt rätt för mig att gå ner en gång till. Och jag har ingen möjlighet att fortsätta provocera här, känner jag. Jag har redan gjort bort mig så mycket. Okej, nu kör vi en ny tagning då. Ni har ju inte rätt att sitta och störa. Varför inte? Nej, därför att vi är här för att titta på filmen. Vi är inte här för att lyssna på er. Det är jättebra att han sa till här. Jag tänkte vara problemet. Men vad är det? Vad håller du bara att dra härifrån? Nej! Kan inte du prova skatten en gång för att göra här? Högre. Och det handlar ju återigen om det här då, att vi försöker bygga en publikkultur, att en biopublik är aktiv, att ni deltar i att skapa en bra visning. Vi kör det en gång till, det är fint, men vi ska fan komma åt hur ett autentiskt skratt låter här nu.